Gemensamt för all vetenskap och alla kulturyttringar är, som vi vet, en envishet med att ständigt uppehålla sig vid de stora verken, de framgångsrika verken, mästerverken. Detta, mina vänner, kännetecknar människans framsteg, evolution. Blott den starke överlever. Men i den här kursen, hela den här delkursen, ska vi ägna oss åt medelmåttan, den mediokra. Det som i samtiden är obetydligt, men som vinner i längden. Låt konstnären bli den som visar oss vägen. Som Nietzsche en gång sa, konsten är inte en imitation av naturen, utan dess metafysiska komplement som upphöjs sida vid sida för att övervinna naturen. Först om vi lyckas med det, kan slasket här utanför först då kan det bli värme. Det här är teoremet. Det har framställts så här på tavlan. Er uppgift under lektionen blir att lösa det. Den som lyckas med det får inte bara goda omdömen på kursen, utan också publicera längst bak i tidningen KB. Om ni har några frågor under kursens gång, så vänder jag till Tom. Han har svar. Det var här det började. På den här platsen för 2 år sedan inträffade något som skulle ha oanade konsekvenser. Möllevången, Sveriges svar på Manhattan, med sin avslappnade postpubertala stil, där man kan utöva yoga i parken tillsammans med sitt chilenska kollektiv. Det var här, mitt bland nycirkusar och capoeirautövare, som kulturföreningen Holme och Dolme bildades 1999, nådens år. Det kom länge att kämpa i skymundan med udda och måttligt populära projekt. Som en monoton maratonläsning av Sankt Niklas-spelet i en hörsal utan publik. Och barnföreställningen Kung Kunta på Venusberget. Endast 4 exemplar såldes av deras rörspråket på franska, en reseparlör. Men för 2 år sedan kom det att få stor uppmärksamhet. Större än den någonsin kunnat ana. Det var en dag när jag skulle ta min cykel ner vid centralen. Jag brukar alltid sitta sådana där lappar med reklam för Ostdysningsgymnasiet eller någonting. Men en morgon stod det: man får lägga pengar på en utbildning när man kan få den gratis på biblioteket. Jag fattade ingenting, men det var först efter ett halvår som poletten trillade ner. Det var tydligen någon replik från den där filmen. Nej, det var av... Du vet, jag läste det på löpet. Men de vanligtvis brukar det vara så här att Kiki Danielsson, Smyger till Korv eller Martin Timmel är vidrig. Men just... det här tillfället, det var för några år sedan, i september, och det var på en enda affär, precis där jag bor, så står det Ben Affleck dansar på is. Klart jag lade märke till det, men tydligen bara jag, det var ingen annan. Inte just då i alla fall, men sen. Jag vet, i vanliga fall så när det så här telefonförsäljare ringer hem och vill sälja gratisdoser och sånt där, så ja, det är skitjobbigt. Men jag minns en gång så var det alltså... någon som ringde och gjorde en undersökning då vad jag tyckte om Matt Damon och isdansaren. Och ja, det var helt obegripligt alltså. Men, och jag fattade ingenting. Men sen senare då, så när hela den här karusellen drog igång, då fattade jag det liksom, att det var det någonting speciellt. Det blev lite för mycket för mig med den här isprylen. Det var ju inte alls vad jag ville med Holm och Dolme. Jag vill ju bara underhålla folk.
roa folk, få dem att skratta. Styrkan hos revyformen är att man kommer så nära publiken. Det blir en helt annan kommunikation. Och man kan ta upp och skämta om saker som publiken känner till som händer i ens närområde. Och det kan man ju aldrig göra på film. Man kan inte skämta om ett kommunalråd eller ett skrytbygge på film. Det går ju inte. Och den närheten man har, den möjligheten, den tycker jag man ska ta vara på. Och varför man då ska göra teater av en amerikansk film, det förstår jag inte. Det ska sig mellan mig och Holm och Romne, kan man säga. De gick bakom ryggen på mig och tog alla pengar som jag har dragit in på cirkellistor och betalade löner till folk från Academic Work för att de skulle framföra Good Will Hunting-dialoger på krogen. Du vet ingenting om kärlek, för du har inte varit i Sixtinska kapellet. Ja, så jag kom ju med som koreograf och konstnärlig guru. Men det var inte så mycket teater i början. Det var det mesta kampanjen och löpsedlarna och telefonintervjuer och insändare i postis. Men sen kom ju det här pressmeddelandet. God kväll och välkomna till Sydnytt. Kulturföreningen Holme och Dolme planerar att sätta upp den tvåfaldigt Oscarbelönade filmen Good Will Hunting på is. Det episka psykologdramat skriven av underbarnen, flickfavoriterna och vännerna Matt Damon och Ben Affleck ska alltså sättas upp av en okänd och illa beryktad amatörteatergrupp. Finansieringen är än oklar, men Skånska Dagbladet befarar att det är vi i Vellinge som måste stå för fiolerna. Ja, vi träffades på en kurs i den kulturella evolutionen, tror jag att den hette. Och jag hade mycket idéer. Mycket bra idéer, mycket sång och dans. Och så satte vi upp ett spex på Akademiska föreningen i Lund om 20-åriga kriget. Ja, det var mycket uppskattat. Ja, jag tycker man ska klä upp sig när man går på teater. Det tycker jag kan vara trevligt. Inget mycket kanske, men en snygg polo och en kavaj. Och damerna får gärna ha någon vacker klänning eller någon färggrann scarfs eller så. Men sån här performance, då vet jag inte hur riktigt man ska se ut. Eller uppföra sig för den delen. Jag fick ju intrycket att de inte visste vad de höll på med. Alltså, de behövde ju någon slags konstnärligt råd, va? Som kunde formulera någon vision för deras föreställningsestetik. Alltså, själv jag började ju mycket med färg, va? Stora dukar med fingerfärg. Sen så går jag tillbaka till den här ursprungliga visionen, va? Och känner på den och luktar på den. Men de hade ingenting sånt, va? Ja, så jag fick ju börja från början med kontaktövningar och trygghetsövningar och allt det där innan vi kunde börja utforma själva koreografin. Fart tog musiken vägen. Den försvann in i kroppen. Nej, de hade ju inte så. I klaviatur. Ja. Jo, jag sa att de hade ju ingen som skötte cirkellistorna, va? Och så det blev mycket fel i filter och sånt. Och pengarna uteblev. Så då ringde jag ju upp dem och föreslog då den här revyföreställningen som jag fortfarande håller på med faktiskt. I en arme så fick de en skruvad idé. En hel snurrig plan på ett skrytbygge. De byggde ett hus som de skruvade. Och däcket vi var skruvat. Som dansar i den här partiet med sådana
Ja, de dansar där. Alltså jag visste inte att det var så svårt med det ekonomiska. Alltså jag ville inte ha med pengar att göra. Alltså jag höll mig utanför det där. Så själv var jag ju konstnärslön, va? Så att jag kan koncentrera mig på mitt kreativa flöde. Alltså jag tycker absolut att staten ska stödja den fria konsten. Annars kommersialiseras konsten. Va? Om folk ska betala, då måste ju konstnären alltså göra någonting som folk vill ha. Alltså då blir konsten ofri. Alltså det var väl egentligen liksom grundproblemet med Will Hunting and Ice-projektet, för att hon med dem fick ju liksom vända sig till kommersiella krafter, alltså mammon liksom, för att kunna genomföra projektet. Jo, det minns jag mycket väl. Det ringde ju oss från den där kulturföreningen. Holmedolme. Ja, just det. De ringde till oss på MUF för att de ville ha någon sponsring till någon isdans. Will Hunting on Ice. Exakt. Just det. De hade ju redan ett sponsorskap med MAF, Malmö Amatörteaterforum. Tillika hade de ett samarbete med Malmö Ishockeyförbund, MIF alltså. Men att de ringer till oss av någon outgrundlig anledning, det förstår jag inte. Jag tror det var någon form av skämt, att de tyckte det var roligt att de kunde skriva på sina affisch samarbete med MIF MAF MUF. Ja, så Holm och Romme fick ju hela teateretablissemanget mot sig, va? Alltså, eller ja, det var väl mest Micke Nyqvist egentligen. Han tyckte att de hade stulit hans idé, va? Han hade någon föreställning på gång om som skulle heta Micke Nyqvist on Ice, va? Den fick han ju lägga ner. Alltså, det är roligt, är det inte? Så jag var ju hela tiden kritisk, va, mot de patriarkala strukturerna i den här uppsättningen. Så det handlar ju om fyra vita amerikanska män. Handlingen består av våld och biljakter och freudianska penisfixerade terapimetoder. Alltså jag har ju gärna sett mig som Thelma och Louise. Alltså en road movie on ice, va? Alltså två starka kvinnoroller eller... Ja, eller timmarna, hours on ice. Alltså tre starka kvinnoroller, ännu bättre. Och så lösnäsarna. Ja, och så blev det ju konflikter. Det var det skrek och slogs i dörrar och... Alltså jag tog så pratade vi inte med varandra överhuvudtaget. Alltså. Det var så mycket dålig energi. Alltså jag vet inte hur mycket du vet om kosmologi och så, men... Ja, i alla fall så förändras situationen alltså väldigt snabbt sen. God kväll och välkomna till Sydnytt. Det illa beryktade projektet i Malmö att sätta upp 90-talsfilmen Good Will Hunting på is får nu uppbackning av upphovsmännen i USA. Matt Damon och Ben Affleck, Hollywoods svar på Peter Settman och Fredrik Granberg, uttalar sig i en intervju positivt till projektet. De menar till och med att tanken från början var en isdans, men att resurserna inte räckte till och fick därmed bli en film. Nu blir deras ursprungliga vision verklighet i Malmö. Finally your film will be a nice show. Oh yes, yeah. No, this was very this was so close to our heart, you know, that we, you know, this was really for us kind of the culmination of everything. It was kind of you know, this was our lifelong dream. Jag trodde ju aldrig att det här projektet skulle få en sån vändning. Det finns inte en chans i havet, sa jag till mig själv. Men många andra gjorde ju det och satsade alla sina pengar. Men det är ju så, vet du. Alla vill ha en bit av kakan. Det är debet och kredit. Ja, alltså det var inte klokt, va? Alltså det här Öresundsrådet, den här skäggsekten som höll på att dra upp riktlinjer för regionsutveckling. Alltså nu plötsligt handlade allting, va, om att integrera dansk pilsnarkultur med den svenska synden. Alltså alla pengar, alltså Malmö, Lund, Köpenhamn, Vellinge, alltså allt gick till Holm och Dolme. Det var plötsligt så mycket prestige i det här, va?
Alltså det skulle sätta Öresundsregionen på kartan. Alltså Öresundsandan blev ett begrepp. Öresundsandan, det är lite som att spela poker och gå in varje hand. Öresundsandan. Det är väl som att säga upp lägenheten innan man går på första dejten. Öresundsandan, alltså det är typ som att många stycken sjunger. Och sen ger man poäng och sen vinner den som... Nej fan, jag tänkte på Melodifestivalen. Jag säger som att man ska göra en riktigt god smörgås, en god ostamacka. Då vill man göra det fett och så här, och man, då brukar jag snitta av dem här så här. Så det är snitsigt och sen bara tar man lite smör på. Ja, man gör det fint så man. Oh. Ah, men. Man vill ha det gott också. Det där är också gott. Mm. Ja. Och istället här för att hyvla osten och lägga en på varje macka, så tar jag och lägger hela osten på en smörgås. Det där för mig, det där är Öresundsanda. Det var ett helt fantastiskt samarbete, va? Holm och Dolm och Öresundsrådet var som yin och yang och Öresundsrådet. Alltså, det var liksom, det var vackert, va? Alltså, Öresund förenade i konsten, i drömmen om ett gesamtkunstverk. Ett Wagnerskt, ett storslaget allskonstverk. Alltså, det var liksom en parafras på myten om manlig vänskap. Alltså, Öresundsrådet hade all anledning att vara stolta. Inför premiären var förväntningarna högt ställda. Samtliga föreställningar hade varit slutsålda i ett halvår. Hela Öresund höll andan. Yeah, big time. Just like that. What do you bench? 285. What do you bench? You paint that? It's a real piece of shit. When she leave you? Or she, you know, bang someone again? If you ever disrespect my wife again, I will end you. I will fucking end you. Got the chief. Time's up. But you can't tell me what it smells like in the Sistine Chapel. I look at you, I don't see an intelligent, confident man. I see a cocky, scared, shitless kid. Don't fuck with me, all right? Don't fuck with me, Sean, not you. It's not your fault. Oh, God. I'm so sorry. Ja, så jag jobbar ju mycket med det här, va, att se det i publikens synvinkel, va. Och jag snackar ju mycket med boysen om det, att liksom, ja, jag ska försöka gå in i publikkroppen och se med deras ögon och känna med deras känselorgan, alltså. Och i deras synvinkel så var det ju väldigt dåligt. Ja, vad var det jag sa? Misslyckandet var ett faktum. Alla föreställningar ställdes in. Öresundsrådet hade dragit skam över sig själva och hela regionen. Rådet hade tre pärmar. Utveckla, inveckla och avveckla. Över hela Sverige och Europa höjdes röster för drastiska åtgärder. Ett dokument skrevs på, en order gavs, en bro sprängdes. Spettets vänner, en negligerad och bortglömd skånsk förening som i åratal hade burit en vision om att spätta bort Skåne från övriga Sverige i syfte att befria landskapet från det feodala förtrycket, anlitades. Spettägare från övriga Sverige som med glädje ville bli av med det nu så utskällda Skåne slöt upp på andra sidan gränsen. Golfströmmen tog tag i landskapet och
och förde ut på Atlantens blåa vidder. Skåningarnas blekfeta hy sveddes av solen och nordanvinden och svallande vågor förde henne mot sydliga bränder. Skåne är nu ett ständigt stekigt solparadis, fjärran ifrån det isbeklädda slaskrusket som utgjorde Öresundsregionen för 2 år sedan. Och det verkar som någon med sina affärer kunde förutspå detta. För när den nyformade ön seglade ut i Söderhavet, då pumpades handdukar, badkläder och sololjor ut med viss logga. Ett beach resorts företag med golfbanor, all inclusive hotell och salsakurser har nu tagit över hela Skåneatollen. Namnet Holming Dolmo syns nu överallt. Och märkligt nog pratar alla det franska rövarspråket. A cocoso, a cocoché, grand nom. Oui. Ah oui. C'est vrai. Oui. Moment, non, non, non. Allez, lolo, lolo. A coquille. A coquille. Si. C'est bien, non, non, non. Oui. Ah oui.